Thank you.
Thank you.
sorry for me. Vi skal ha meg. Bra sett, Fanny. Bra fart. Ja, det 20. Bra sett. Vi har kollat ut mig. Lite nu. Jättekort! Mellan! Linje! Längre! Mellan! Almeda! Jag... Kort, du har inte långt att ha dig, tjejer! Måste längre! Hårt längre! Mera! Hårt, hårt, hårt! Samman är ni! Okej. Okay. Bra. Det kändes jättekonstig i släppet. Alltså det kändes som att det var något där, men jag vet inte. Alltså som att den drog in innan jag skulle släppa den. Det kändes som att den drog in innan jag skulle släppa den. Men jag vet inte. Sit.
ganska hård. Ja. Har du inte det verkligen? Okej, alltså, då så. Kommer du förbi där? Ja. Jag ska också göra det. Jag känner att jag stressar iväg med sten. Så det låter bra. Vi gör det. Okej. Eva! Ja! Varav! Kring! Varav! Yes! Yes! Hej då! Varav! Varav! Han är det. Ska du? Okej. Wow, wow, wow. Vad är det? Och så jag, och så jag. Nej, nej, nej. Ah, yes, yes, yes. Slå, slå, slå. Vi ska inte frysa på där. Dra den. Ja. Hela den tror jag. Så den är jävligt svår att få bort. Även lite dött så ligger det svårt att få bort. 39 har jag på det. Alltså jag tror 15. Mjuksläpp. Måste ner. Bra fart. Linje! Lite kort. Linje! Sista! Hård! Wow! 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 Bra fart. Bak fyra. Nej! Bak fyra. Kom igen, kom igen, toppa då! Gör du gott nu? Ja, i alla fall bra. Det var ganska lätt att lägga två. Svårt. Vad sa du? Domar. Lite mer. Ugh.
blir tvåa. Okej. Okay. Man kanske kan vicka någonting på den där. Ja. Garden åkte ändå dit och vi åkte dit. Den. Ja, vicka lite gärna. Vill du vicka bakom eller bara? Vicka bakom. Ja. Det är inte helt lätt för dem att komma in. Alltså det är inte helt givet om vi vickar här. Måste de ändå dra. Tre utifrån. Lite mer gärna. Okej. Andra hållet, Almyra! Ja! Hade kunnat bli värre den här gången. Kändes som ett tag. Ja, det samma. Ja. Jo, men den är inte jättelätt. Det är ganska lätt att råka ta en. Och vicka av. Ja. En. Ja. Nice. Håll med om det inte är katastrofalt. Hennes var då inte att hon var i någonting. Styrpåse. Ja. Ja, men låt oss. Sista. Tar vi två? Ja. Eller att jag har lite svårt att... Jag kommer se det. Ja, men det är bra. För jag märker att jag typ ibland vissa gånger farbror ringer. Jag bara sa något så säger man mig. Alltså det var helt fel liksom. Jag trodde också att du skulle bara plocka i ordning. Jag trodde du bara skulle plocka i ordning våra stenar och grejen. Jag bara okej, får jag. Okej. 15.2. Ta 4.
går. Järnet. Ah, sorry. Fan. Tycker den känns skit bra. Hattre. Jag ska låta knivskarpa Jenny ta kommandot idag. Ja, ah, sorry Fanny, det var jag som trodde den var lång. Bakom tid. Den är igång. Måste dra långt! Det är bra linje, dra långt! Bak åtta! Bak åtta är bra! Den har ingen bra linje, måste ner i bak. Bort Jenny! Mera, mera, mera. Bra skött Jenny. Okej, så Fanny. Yes! Oh! Yes! Yes! Oh! Oh! Yes! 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 Oh! Yes! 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 Oh! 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 Nice! Chutten och kör. Är det bara garden? Okej, den här har jag. Ja. Wow. Ja, så här. Kan det låter bra fan. Ja. Ni har hosi. Ni har hosi. Har jag det? Yes, mojai. Mojai. Yes. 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 Mojai, mojai. Vilken då? Jag tror jag blev lite rubbad av sargen. Alltså jag tror att... Bara ta garden. Aha, ja, det var vanligt.
Amida. Bra, Amida. Amida, går vi ner på nästa eller? Ja. Då, vad ska jag med på? Draget. Jaha. På nästa. Ja. Jag kan gilla draget. Det är jag gillar den. Okej. Topplock. Topp 12, sa du? Nej, topplock. Topplock. 20. Jag tror jag rubbas lite av den här när jag går bak. Ja. Sen så känner jag in så att det blir bra. Jag brukar vara på bak lite mindre här. Ja. För jag känner ju på alla kliningar på den sidan. Mm. Så jag kommer ut jättesnabbt. Alltså om du drar kan du ändå tvinga dig. Mm. Börjar du stå där och missa, då är det jobbigt. Det är inte jättekul. Men när du drar så lägger han bra. Hade du en håll på en dragning? Skulle vi kunna dra här? Ja, kom med. Det ser ut som den är min fristabel. Den här är min fristabel. Ja. Hamnar du här så inte ser i alla fall ingen given dubbel. Här. Ja. Kappa lite till. Dragningen. Här har de ju aldrig inte upp den här sidan. Ja, försöker kolla runt för att komma andra sten. Så hel fyra måste vi ju. Ja, bra linje, ligger bra. Skjuta ner på nu i alla fall. Ja. Finns det den nu? Det är den som stinker.
スふさぐぐらい。ふさぐか。あるかい。ある。あるね。え？ある。うん。それもあるか、危ないね、これだとね。危ないよね、これがね。うん、入れたいところではあるけどね、どこに入れるって感じだよね。ねえ、そのベッキーカモンドアールしかも他にデッペ。Hon borde ju dra från det hållet, så där kan vi sitta. Det går inte så bra från andra hållet. Så kommer det man gatte kunna hitta om. Ja, om du drar från det hållet så kommer jag alltid ha... Vad är det då? Osajte! Ja, där har jag ju ett jävligt svårt sak på skulle. Det är en frysad vår skott där. Kolla vad det är, ただ これがある。これあるんだよね。Inte jättelätt, men det finns. もう一個どっかに入れたいんだけど。ここだな。これね。それに被ってれば、ちょっと手前でも大丈夫だよね。うん。うんうん。赤としても黄色hon skulle komma till sig. Helt alltså typ fin någonstans hela öppen där. Mm. Det finns ju en dubbel. Det är inte ja. Ganska hård där, alltså dunkar det ganska mycket. Så man får liksom precis här på den. Kom, så den går ner så. Mm. Vi knackar över den hit, eller så drar vi... Jag tror inte den knallar upp där. Nej, vi måste ju hamna precis här. Ja. Men då om man... Det är tveksamt om du kommer förbi där. Du kanske bara ska gå på knacken. Knacken? Knacken? Ja, vi kör den. Om den är hård kan du låta den kolla av den. Ja. Men det ska inte vara så hård. Jag tror det där är rätt vis ungefär. Där. Lite mer kanske, men... Tror ni man skulle kunna dra där, eller? Det är lite tajt ut. Vi går på snacken. Ja, då kommer du komma över. Ja. Snacken. 15. Det vill inte vara hård, det blir tråkigt.処理しながら2点狙う感じで、ね。Okej, jag menar så, nu när ni berättade för mig måste jag byta scen, jag kommer inte kunna spela den nu. Ja. Alltså. Bra.
Ja, men om ni tycker att den är konstig, då ska vi gå på det. Jenny, vilken sten tycker du hon ska ta istället? Så de har gått i ögonen. Okej. Så, vad kallar du styr? Trean ju. Okej. Etta. I och i lag. Okej. 16.9. Okej. Nice. Bra sats, Sonny. Nice. Lada. Yeah. 25. 30 nästan. Ganska långt ut. Bra fart. Nära. Nära. Wow. Dris. Nej, nära. Wow, Jenny, bort. Nära. Samma håll. Bara låt mig titta. Bra. Nej. Bra, Fanny. JT. Bra skött, Jenny. Alltså, hon sa innan, först när vi sopade första stenen. Hon sa att hon skulle prata. Sa hon inte? Yes! Hon sa att vi skulle prata med. Yes! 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 Jättelöst. Bra linje. Jenny! Jenny! Bra linje nu! Fanny! Ja! Hårt! Linan! Måste längre tjejer, kom igen! Hårt! Måste lite längre ner på de här. Ja, jag vet. Hon är jättelöst. Jag stannar i sliden. Vad hade ni för tid? 50. Ja, jag försökte ge den min. 3, 3, höjer! 3, höjer! Press! Yes. 12. Jag ser lite mindre än halva.
så jag kommer bli skitbra. Alltså det där blev det riktigt utfall. Nu kör vi. Så har vi 4. Bra läge. 4. 5. Ja, 4 och sen så är det 5 och 6. Jaha, vi missade sista biten. 5 och 6 skulle ni lira, Jenny! 5 och 6! Vi måste ligga kvar med den här skottet. Vi måste se att de vill se till att missa nu. Nej. Dotchimaru! Vi måste ju ligga kvar med den här skottet. Vi måste ju lyfta fram med den där skotten, så det är jätteviktigt att vi... Ja, lugnt. Trodde han mina också, men jag ändrade mig. Först ville jag ha 4. Men det var ju alldeles mycket vinst för 4. Ja, det var det nog. Vi tänkte nog inte på det. Nej. Det här fattar jag inte alls. ちょっと6
ja, det gjør det jo. Ok, så tar dere bare i. Ok. Sorry. Femme. Ok, femme. Ja. Femme, sexa. Nå blir varu. En stenvik. Ima min er ny grei, men vet du. Sånn er det, ny grei. Skottet på vikken også, sånn er det. Sexa. Ny det, koste skikkelig til kanskje. Kanji. Dra här. Ja. Eller antingen där eller dra där. Nej, det är okej. Antingen den eller den. Den här känns det som att vi måste komma ganska exakt. Lite ja, långt ner. Den. Lite för långt ner. Så jag tror den här är bättre. Ja. Vi drog ju den här innan också. Där då. Bara liksom halvgömd, det är jättebra. Ja. Skotte. Alltså halvinna åtta blir skottet och halvgömd eller bara kant blir jättebra. Så var lite våldsamma med. Ja men precis. Linjen har ju mer marginal än lite högre upp. Kalöver, vi kommer alltså säkert sätta den, men den, alltså kallar över biten så är det ju så. Sätter du den så. Du då!
såklart perfekt träff. Ja, det är på. Jag tror också. Bra. Härligt, kör på. Härligt. Ska vi köra här eller? Stotsu? Stotsu det är inte. Kärsirka. Ja men då, jag skulle typ behöva gå på toa kanske. Nu? Ja. Topp fyra och sen gadda den. Ja. Inte om den blir bak fyra, då drar den till två. Ja. Innan. Hur är känslan sen? Ha plats. Andra hållet. Ingenting då. Topp fyra. Ingenting. Sitting. Sitt. Vi drar en till sen. 12. Va? Ja, Bella sa att om den är topp bak fyra så ska vi dra den topp. Ja, topp 12. いや、でも溜まってきてるね。 14.6 ギリギリ溜まりそう。 OK。Ha plats! Gärna Fanny! Ha jättelångt ut. 8-4 är bra. Fanny! Gå, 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 gå! Så du satte dem ganska lika och den där kallar inte alls lika mycket. Topp 4. Topp 4.
bakom den som fanns. 15-20 bra. Hipsat. Nej. Rör inte. Rör inte mer. Ja. Det är mycket bättre att vi chansar att de stannar där än tvärtom. Bra. Så jäkla mycket. Va? Nej, var inte det. Aj, ja. Alltså, de tappar så mycket. När, alltså, även typ på Fannis där förra. Fysiskt möjligt att gå igenom. Ja. Men alltså kolla härifrån så ser det inte ut som att det är fysiskt möjligt att gå igenom luckan. Hajte kuru kana? Ikko ro ru saide ani suru. Alltså det är en luckan. Jag kommer ut. Alltså jag även på den här handen så kommer jag ut för långt. När jag går för jag kommer för mycket så här. När man går bak så går man ju bak så. Och då hoppar man. Ja. En. Det är det. När dragningen är lugn. Så inte ska gå så långt bak. Det är svårt när man är van. Alltså det är stor lucka. Ska jag slå den i luckan? Man en tunn dubbel. Försök komma ner här någonstans eller gå på den här direkt. Jag kan gilla den här. Du ska, om du spelar så tunn så kommer du i alla fall ifall du missar gå ner på den här. Vilken fart är det? Clearing. Ja, den har vi. Yep!
du va? Knackar de ner sin egen eller? Tyvärr gick nog den där uppe nu. Om de gör dubbel nu ligger de tre. Han lägger dig! Han har rätt i det! Jag är inte slida liksom. Mycket vid linan där. Fondone! För du måste våga lita lite att inte köra ja. På de här. Speciellt de som är kär. Hur är vilken blir du hårdare? Tvåa. Lite mindre is. Ja. Nej, gärna vilka in bakom centerna. Om du kan. Men. Att tätta kallt så att man har mitt i nät. Det beror på liksom hur. Men mot där, då har de jättemycket de har då.
för två. Nej, nummer typ sex. Men att inte håller på att slå och åka missa. Chappen. Ja, då har de har en dubbel då, men den är jättesvår. Ja. Om du får lite vikt så är det inte det hela världen, men chappen. Ja, jag tycker att det är lite för chappen, det är så onödigt att råka gå i den där. Ja. Fyra. Fyra är bra. Vi skippar den på chappen ifall vi kan få en vikt sista metern. Vi skippar den på chappen ifall vi får en vikt sista metern, så är det okej, men fyra. まあ11だったからボードで行くね。早いか。そんな重くないのか。重くないのか、そんな重くないのか。重くないのか。OK。話した。なに、出る。行け、取ったね。力で、うっぷら。成功だ。よーだな。7? 7位のね。余裕の7位のスキャンやる。嬉しい。ダブルコーナー、カード。うん、ちょっとずらすは多分隠れないからまっすぐでも。OK するじゃん。いや。Vi kommer hinna mat. Det är bra. God massage. Då. Inte riktigt 20.
Topp 4. Skallar över. Okej. Okej. 17 hade jag. Yes, nej, nej! Jag fick den inte heller. 13.8. Så kan vi sopa den lite. Ja. 15 klockar vi. Måste curla! Bra fart! Bra linje! Medan! Topp 4! Topp 4! Topp 4! 10! Känns något längre för samma. Måste sacka! Med Amida! Sacka nu Amida! Bort av den! Wow! Wow! Inget dutt! Ja, vi syns! Anne! Okej! これちょっと動かしたいの。8 34やめん。89 1。Ta bort centern va? Ja. 12.8. Ja! Det ligger bra nu! Det är skönt att man nästan kan dra ut dem ibland. Vad sa du? Jag sa, den var ju ganska högt upp, så var, nej, men den kändes jävligt tajt i början, så det var skönt. Ja, jag håller med. Ja. Men jag satte ganska aktivt också. För jag kände att jag låg lite tajt. Har vi en dubbel där eller? Okej, sorry. Just kick. Ja. Okej. I don't know, kan man slå deras och vicka bakom? Jag tror du kan. Trilla och spela en halv nu där. Halv tre. Upp. Sorry. Kahoka. Oj. Öka fokus lite nu tjejer.
men de har ju, jag tror de har dubbel för E4. Kirtomo. ここもまだしにくいよね。 2投目はもう来た方がいいと思うんだよね。高め。でもちょっと低めの方が出しづらいよ。渡しづらいよね。それもあるね。こう狙っていくか。うん。うちにとっては。うん。 Ska gadda, tror jag. Det är det sista de, det är det sista de pekar på. Tjugo in. Vi själva kommer ju vicka lite dit också. Den här har du. Perfekt. あ、ちょっと待って。 Jag tror att de har utsida mittenstenen, va? Är det inte att sage, det är inte att sage. Lite sage. Sankanken できたら är det bästa. Men om de kör... 8! Andra handen. Och det är 8! Nu sätter du en grymsten sen, så löser vi alla brun. Ah, just a moment. Lana! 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 Lana!
Känns det som bra? Bra koll, Bella. För tunn hade inte blivit bra. Ja. För tunn hade flyttat den i mitten också. Och så hade den kunnat gått ner på den. Ja. こっち側の方がいい? ここに来たいね。ここ囲める。そうだね。じゃあここで。これぐらいでいいと思うんだけど。 Trippen, då lägger han fyra liksom. Mm. Då måste vi ändå... Jag tycker också att han borde passa på trippen. Mm. I alla fall dubben att ligga framför våran. Ja. Okay. Så nu när han sitter ner vår bak, den där kommer sitta där alla där. Det är inte hur det är. Vi kan då vara dess. De måste stjäla, men jag skulle ju säga att det är nästan lättare att stjäla om du har fyra i boten. Den sitter ju aldrig där om jag kör hårt. Det som jag inte får göra är att kalla upp kappen, då kan det inte så. Ja. Men, nej. Alltså, du ser att allt här, om du ens nuddar den där, då kommer den sitta där. De här kommer jag alltid ligga två med de två. Då har de ju någonting att jobba med sen på nästa. Ja. Vilken fart gillar du? Va? Vilken? Okej. Okay. Där. Halv. Låta den där vara kvar är det enda livsfarliga. Gör inget om våra där bak försvinner. Ja, vi kommer nog sitta kvar med två så länge jag inte missar hela scenen. Perfekt. Även fast hon gör en jättebra frysning med allt var den där. Ja. Och så kunde, alltså vi ha, så kunde vi inte ha den. Då vet jag inte hur de ligger. Nej. Den gör till att kotsen är okej då, det är 2 ある から. Hoppå kjöri が近いから. Ja, då, om vi inte, där bor inte har den, då har de ju kadaver. Mm. Men då har vi den. Tvåa. Ja.
hatt så Tommy? Hatt Tommy. Hatt Tommy. Jag drog med femman, va? För, alltså, två dagar. Vi får säkert något kors, det måste gå till. Åtta. Åttan kan jag köra med. Darin äger du? Ja. Darin äger du? Mäter du själva eller är det någon annan? 15. Jag tror att det är ganska mycket som är dragen ändå. Så vi behöver typ någon bara låt. Ja, allt är du. Inne. Ja, rent eller? Den var bara 14, alltså den var bra fast. Det hade jättemånga dagar. Jag kunde. Jag kunde. Bara vi hade hållit rent den. Vi får ju inte sett fram där. Jimma, då går det åt. Hon skjuter tjej ぐらい. Ja, det är ne. それぐらいでいいかなと思ったんだけど。Bra linje, ligger långt inne. Ligger bra, helt er. Kolla till er. Var är vi? Ligger bra. Järnet. Järnet. Hårt, ligger perfekt, kör hårt. Mer. Bra skötsel. Bra saltbala. Den gick lite fint till att börja med, och då är det kändes som att har slagskåret något av det. Jag menar, det var, jag såg att den började gå konstigt, och redan där då så fick jag ingen respons. Jag tror att jag går... Ja, hajtete! Oj. Ja,
Yes. Ni har ju kört väldigt mycket mer in här i senare matchen av båda lagen. Bananen ska han ha den. Men det spelar ganska bra tycker jag. De hade inte jättebra vägen. Eller ja, vi frös ju bort mycket. Nice.